Karlstad konstnären Cecilia Stigevik ställer just nu ut sina målningar på Galleri Bergman i Karlstad. Cecilia är född i Uppsala 1960 och hennes målningar är just nu ofta inspirerade av djur och natur. Och hon målar i akryl. Jag har hållit på och målat sen, i och för sig, jag har väl hållit på sen slutet på 70-talet. Men det blev mer seriöst när jag kom med i Värmlands konstnärsförbund 1993. Och sen dess har jag ställt ut ganska regelbundet då. Mycket samlingsutställningar och höstsalonger. Och så ett kanske 10-tal separatutställningar under åren sen 87. Och det är mycket naturbilder. Är det bara de motiven som gäller? Ja, just nu är det väl ganska mycket det. Det är väl ett och annat kranium också. Eller lite porträtt och ja. Natur och djur nu. Det är väl det. Och teknik då? Det är främst akryl du jobbar med, eller? Ja, det är det. Det är nästan bara akryl nu. Hur ser det ut när du tar fram en bild? Hur går det till? Ja, jag måste ju känna för det först och främst då. Och känner jag för det så då händer det någonting inom mig som sätter igång en process och, som man får uttrycka då i mediet, färgen och duken. Mycket i naturen och hämtar inspiration? Ja, jag är ute så gott som varje dag och går och har kameran med och sådär. Så jag försöker fånga fåglar och djur och runt där jag går. Så du jobbar med bilder som förlagor då? Ja, blandat. Men jag går inte slaviskt efter fotot utan jag vill lägga min prägel på det. Min känsla lägger jag in i det så att omvandlar lite. Det tycker jag om att göra. Jag har ju tyckt om att fota sedan jag var barn, men jag känner att jag vill lägga till någonting mer än bara foto. Men det beror ju på att man kan ju som fotograf också göra jättefantastiska spännande bilder. Men jag gillade med det här fysiska med färg och pensel och så. Lägger du ner mycket tid på varje tavla eller? Det varierar. Vissa kan ta flera år innan man känner att det kommer på plats allting. Och vissa går fortare. Kan gå på några timmar kanske. Har du ställt ut här i Karlstad tidigare? Ja, det har jag gjort. Jag ställde ut på Konstfrämjandet 97. Lars Hjelm har ställt ut på också 2004. Och sen samlingsutställningar och höstsalonger på Värmlands museum. Som jag kommer ihåg nu. Thank you.
är jättekul när det kommer mycket folk. Jag tänkte precis säga det, det är ju jättemycket folk. Vad säger de till dig när de träffar dig? De flesta är ju positiva och gratulerar. Tycker det är jättekul och så. Det är jätteskönt att höra. Har du några åsikter om dina målningar? Jag har inte fått några tillrättavisningar än så länge i alla fall. Så att, nej, det är lugnt. De verkar vara nöjda.